Det är onsdag den 3 juli. Kristianstad idag. Varför är det så himla kallt? Jag har jacka på mig och tröja. Fast i juli. Idag så ska jag gå upp nu till bussen som ska ta mig till centralen för att ta ett väldigt viktigt tåg, för det är det sista tåget på morgonen som tar mig direkt till min destination. Så nu kör vi. Direkttåget mellan Kristianstad och Helsingborg, för att jag vet inte för hur många år, kanske 2 år sedan, så drog de in direkt förbindelsen mellan Kristianstad och Helsingborg. Nu måste man åka och byta Hässlan, men de har några avgångar kvar på morgonen, så är det därför jag är uppe så tidigt. 8.38 ska tåget gå. Till cirka en kvart kvar, nu åker jag sen tåget där. Vi är på väg till Helsingborg idag för att vi ska kolla in det nya stadsbussnätet, för de har byggt om allt. De har bytt trafikoperatör, alla bussar i hela stan nästan. Och så har de nya Helsingborgs Expressen. Så det är... Gud vad Skånetrafiken har gjort ett bra jobb med all busstrafik i hela Helsingborg. Ny buss där, nya Helsingborgsresen, nya bussar, med realtidsskärmar. Alltså själva bussen var fantastisk. Det är som bord när man kunde typ ladda sin mobil, det var wifi ombord, små USB-uttag också. Alltså helt fantastiskt. Skön, och det är elbussen, är tyst och den går liksom på 7 minuter, så det är skitbra. Nu tar vi till en annan linje. Så, nu är det rå igen. Och jag var inte ute innan, så här var det. Den här videon blev inte som planerad. Jag var och hängde med min kompis som var här ute i Helsingborg. Och i alla fall, jag sitter på Expressen. Nu är jag helt själv igen. Och jag är på väg in till stan för att ta mitt tåg till centrala. Men just nu är jag själv på bussen, så kan jag väl visa hur det blir. Här bak är som typ en liten soffa. Och det är liksom hela så bra här ute. Det är nästan som en spårväg. Alltså de har egna bussfiler och långa ståplatser. Och så kör bussen liksom. Det kan man se sen när den accelererar. Men i alla fall typ så här ser bussen ut innanför. Inuti. Den är lite trasig. Den här skärmarna är inte rätta. Och den bak där den funkar inte. Men i alla fall. Det är som blinkande lampor för dörren. Så det är där borta är det som typ bord. Och man kan ladda sin mobil med laddarsladd. Och det är USB-uttag här också. Och man kan gå på i alla dörrar om man har en mobilbiljett. Men typ bara 2 ifall man har vanlig jojo-kort. Så en riktigt bra buss. Så, det var nya Helsingborgs Expressen. Lite kortare video än vanligt idag. Men det tror jag inte spelar någon roll. Ni fick i alla fall se den. Riktigt bra buss. Och bra jobb av Skånetrafiken. Om ni tyckte att den här videon var bra, så får ni gärna ge en tumme upp. Och prenumerera gärna på min kanal, så ni inte missar fler roliga buss- och tågrelaterade videor. Kommer nog komma några fler videor från Skåne. Jag har ungefär en vecka eller 2 till på mig att göra videor. Och jag tyckte att det var väldigt roligt att göra den här videon. Och det är kul att se att det är så många som har börjat titta på mina videor. Så det är riktigt kul. Och vi hörs snart i den här videon. Så ha det bra. Hej då.